Jag tänkte bygga en stad. Ni kanske inte känner igen er. Ni kanske tror att jag har en helt annan server. Men det är det inte. Det är exakt samma server. Det är bara att vi har... det var så länge sedan som vi var inne på den här servern. Så det som vi hade byggt i förra avsnittet, när vi var inne på servern, det har vi sprängt. Eller ja, vi byggde mer. Mycket, mycket mer. Och sen sprängde vi igen. Och jo, sen byggde vi det här. Så men jag tänkte bygga ett städ här. Jag har precis börjat. Det tog ganska lång tid. Men ja. Så då. Det är bara jag här inne. Mm. Så, om vi börjar bygga, vi kanske ska göra så att det blir dagens lunch. Sätt. Så, det var så att det var ganska onödigt att bygga med den här blocken. Men nu har jag byggt det och det tog jättelång tid, för det var ett berg här. Och det var ganska jobbigt att ta bort berget. Jag till och med sprängde. Ja. Så det var ganska jobbigt att ta bort berget. Ja, men... Alltså... Ja. Men, så då börjar vi bygga på här. Så. Oj, så. Alltså, det var ganska länge sedan fanns var man med. Men, ja, så för... Vi gör inte så mycket på den här servern. För när fanns vi är med, så vet vi inte liksom vad vi ska göra. Och det gör verkligen att vi inte vill spela in. Men allvarligt, jag tror att vi kommer spela in någon dag, men inte på servern tror jag. Inte på servern, verkligen inte. För, ja, vi kanske kommer vara inne på Hive och köra Skywars. Eller, ja. Det var typ förra avsnittet där jag och Tandalen spelade Minecraft. Kanske de som inte har sett den videon kanske funderar, vem är Tandalen? Jo, det är en som har varit med en gång i mina videor. Och han... Ja. Vi kör i Galaxios. Det är typ bara för avsnittet. För förra avsnittet så visade jag en uppdatering. Så glöm inte att tumma upp videon om ni gillar den. Så. I alla fall. Ni har inte så många prenumeranter. 7 tror jag. Ja. Jag har sett att typ
2 stycken tror jag. Ja, jag tror att det är 2. Men ja, man inte har skickat någon nu, precis nu. Men jag tror att det är 2 som har lämnat en kommentar. Men alltså, ni får skriva i kommentarerna om ni vill att vi ska vara inne på server eller inte. Ni kan skriva det i kommentarerna om ni vill det eller om ni inte vill. Ni får skriva i kommentarerna vad ni vill att vi ska göra. Eller jag, bara jag. Eller jag fanns väl. Eller jag tar nallen. Ja. Då får ni skriva vad ni skulle vilja att vi skulle göra. Då liksom. Men jag vill inte bara spela in saker som jag vill. Och inte, jag vill att ni ska också gilla videon, inte bara jag. Så. Som, ja. Det var typ det. Men, alltså. Jag tror att vi ska börja avsluta här. Men, så, vi ser precis när jag avslutat videon, så gör jag en till video. Och då får ni se resten av det. Så glöm inte att prenumerera och lämna en kommentar. Och så ses vi i sen. Ja. Då står kanske sen, jag vet inte. Men kanske imorgon då, eller? Ja, då kanske då. Så, hej då! Glöm inte att prenumerera och lämna en kommentar och tumma upp videon, så ses vi sen. Hej då!